Hello, this is the Fantastic Shoney Amp winner this year. Nurgle Probe. Oi, and Thunder King Ryo entered the field. Ha ha ha. With a little help from his friend Peter Warlini and Didier Silent. Yeah, that is the papa. Ett pussel. Alltså det var bara 1000 bitar. Men det var ju tråkigt. Vad är det mesta pusselbitarna du har? Är det 9000? 9000 pusselbitar. Awesome. Det är någon kastade. Vann du eller? Ja. Yeah, visst är Mirek awesome? Nej, jag vet inte. Det hände inte så mycket. Nej, du mötte någon som var liksom en typ en P12, va? Jag låg ut en kajus och kunde inte slå över den. Broke. Okej, hur mycket står det? 2-0. Ooh, broke shit. Jag vill bara provokera en sak. Men det är min under den första duellen så hade jag de här 4 korten på handen. Ett kort till. Ett kort till, jag hade kört skill rain. Ja, en wrath. Fuck yeah. Funkar det med en wrath? Nej, men jag tror att turn play vinner. Ja, vi frågar Joppe. Let's go. Joppe. Joppe. Om båda drar Exodia på starthanden, vem vinner? Turnplayer. Ja, det säger jag också. Nej. Lika i det. Ja. Nej. Jo, det är det. Ja, om båda drar på 5 alltså. Ja. Lika. Fast det borde ju inte bli. Det borde ju bli turnplayer. Turnplayer aktiveras först. Nej, jag gör det inte. Jo, titta, så här blir Shane en turnplayer. Så blir second player som Shaneas. Då vinner han för att du får Shane in först. Det var det fast, det blir, fast blir det en Shane på Exodia? Nej. Det var, det var ju hans, han sa Shane. Okay, då sa jag precis som du. Och han bra, fick vi som svar. Heter du Seto Kaiba? Jo, Nurgle heter jag ju. Men du kan skriva Seto Kaiba. Jävla skitspanna. Rage. Jag vet inte alls Nurgle. Vad fan ljuger för? 800. Där har vi. Fan vad coolt du skriver. Det ser ut som att du är någon så här narcissistisk mördare. Vad ljuger. Här har vi en gammal legend. Ja, här har vi en legend. Gammal legend. Säg hej till YouTube. Hallå med. Det är så här Mattias Andersson ser ut nu för tiden. Wow. Du har ingen plague med det, va? Alltså jag saknar en sån, du vet. Du har ingen plague med det, va? Nej. Snörgel. Snörgel. Han börjar bli stor. Va? Han börjar få långt hår. Ja, han börjar bli stor också. Han växer. Sluta växa. Ja. Det är farligt. Vi kommer ihåg dig som liksom den här ungen. Så. Och sen, nu är jag liksom den här ungen. Det är jävligt konstigt med släktingar som är yngre än en och så. Alltså när man var typ 8 och de var 5, då kändes det som en jätteskillnad. Mm. Och så nu typ är de längre. Nu är de längre, vad du vet. Ja, de är ju det. Hur tror du det känns för mig? De min kusin är... Sist jag träffade henne så var hon 4. Nu när jag träffade henne var hon 12. Ja, det är ganska... Då är det bara, vem är du? Jag är din kusin. What? Fan, jag som försökte ragga. Nej, jag skojar bara. Jag raggar inte på 12-åringar. Jo, det gör du. Nej. Du är desperat. Änta en stol. Kolla, detta är min lek. Jag har 3 spelartraps. Jag har använt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, okej. Men ändå. Oj, nu tror jag bara man ställer. Just den anfallet. Okej. Nej, ridiculous. Ridiculous. Och platsen bredvid Jack och Nurgle är ledig. I am going over there to say random shit vinner över Christian Swarm. Ja, det gör det. Random shit vinner väl. Ser ut som 2. Ja. Det var mer än vad Joppa hade dragit. Vad spelar du idag då? Ja, gissa. Okej. GB. Dagens modekoll, vart köpte du dina kläder? Det är bas. Det är JC. JC. Tror jag var coolt där borta. Jag har döpt vad den heter, den heter Random Shit. Random Shit? Det är din kontroll. Nej, random shit är det. Jaha, det är till det. Ja, det är som random shit. Ja, som där random shit. Men då har jag bara till det. Fan, vad glad jag blev i morse. Jag hittade mina bottomless.
Det var så här. Det är glad då. Jag tog wow. Tredje om någonstans. Jag tyckte en lek som jag hade lagt. Bra den då. Så jävla bra. Jag ska inte tänka på det. Den behövs inte. Så jävla gud. Det ser snygg ut upp. Nörgel inte ser jag på snygg. Sen vann jag för att det är nyss. Jag bara lägger mig lite så här förvirrad blick. Det gör jag. Alltså jag kommer fall. Det var en förvirrad blick. Det var en sån där blick när man är hög. Ja, det är samma blick. Du, vet du vad jag hatar? Hisingen! Nej, alltså inte min place. Men du är hemma. Vad det var min reflex. Tur att Simon är här under den dagen! Super Simon! Epic win var det! Tack killaren! Ska vi flytta på den? Jag känner såhär konturen här där. Okej, nu... Jag tog ganska... Okej, Nurgle, filma mig, det är ju dagens räddning här. Okej, så tog jag lite. Okay, feature match of the day. Return of the Legend's son versus the Legend's brother. Dum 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 dum. Du kommer få mycket tjejer när du blir äldre, vet du va? Va? Ja. Vi tar Han står för det ariska bröderskapet. Nästa rasisten här. Ja. Laila tar vi. Jag tror vad du har. Som om inte vore det. Lennart, jag har en överraskning åt dig. Du är nere. Du får döda dig där. Du får göra dina synter. Kolla. Du dör där. Du söker en ut junior. Kolla här nu, kolla här nu. Du måste inte ha någonting bakom det. Kolla, han är inte vit. Är inte det? Nej. Jag lovar. Nej. Kolla, han är inte vit. Vem går ju? Han är kolsvart. Han är kolsvart. Åh, herregud. Ligger hela klinon så här. Hela klinon är så arisk man kan bli. Så tar han om att alltså han är amma. I choose, I have balls. Vi köpte Niklas, jag love tonight. Du kan sjunga.